Okej. Vad filmar du? Vänta, jag ska kolla om det blir bra. Ja, det blir nog. Ska vi stå där inne? Nej, du kan stå där. Fast du kan ta hörselskydden om du vill. Blir det hög explosion? Ja. Blir det hög explosion? Nej. Okej. Ta hörselskydden. Ta hörselskydden nu. Okej. Det är ganska bra. Okej.